poängen? Är det där på bron i Tarin Village? Nej, det är ju en nej. Nedförsbacken. Nedförsbacken efter SS. Ja, men det är SS. Det, ja, det, ja, det, ja, det är den över bron. Åker över bron. Sprinten är över bron där. Ja. Men ska man trycka innan ner för det så att man får med sig fart ner för sen supertacka, eller hur ska man ta den sprinten på basen? Vi lade med i farten. Ja. Börja tryck när det går lite, när det, precis innan det börjar gå upp för där, där tappar jag alla fart. Så vänta rätt länge. I svängen vill du få kraft i pedalerna. Ja. Sen vill ju som sagt inte ligga för långt fram. Nej, du ska ju utnyttja draften så mycket som möjligt. Ja, kan, man kan gott ligga sist för då har du draft hela vägen. Ja. Ja. Det är liksom inte placering som är så jävla noga. Ja. Nej, det är helt oväsentligt egentligen. Ja. Det är bara dumt att ligga först. Ja, 500 meter. Men du Robin, om inte du skulle känna dig hundra så är det bara jag de här sputterna och en något kompati och sen trampa runt då. Ja, jag försöker hänga på. Ja, precis. Det var bra fråga där. Ja, det är ju... Robin kan nog ta slutspurten också. Det gick jättelugnt andra gången i... Det var jag kom där. Ja, ah, okej, okay. Så det är första varvet man måste hänga på ordentligt då, så den andra kommer inte gå. Nej, det är alltså, för det är väl den snabbaste tiden på hela racet som det räknas, så då kommer ju det sällan det blir på andra varvet. Nej. Ja. Då trycker man ingenting istället. Det är fem man som tappar täten på andra varvet bara. Och då var jag också i backen. Så... Om det går jäkligt fort så kommer jag börja krampa min hals. Det går jättesäkert lugnt efter. Lycka till nu. Ja, lycka till. Lycka till alla. Har vi någon som bara sitter i teamcar eller? Det blir nog jag när jag åker av. Om jag inte kan cykla så kan jag lika väl följa täten. Kanon. Sen får vi inte hoppas att du åker av, men... Det är lugnt snart, va? Det kan nog räkna med det. Jag ligger tre år nu. Helvete också, nu har jag gjort en jättemiss, men det får jag leva med. Bytte ju för helvete att det är jul, ju. Vad har du för jul? Ja, det är de som följer med då. Okej. Okay. Ja. Men de är inte helt kastade i alla fall. Och vad är de där kört? Det är de hjulen du använde senast i någon race. Ja. Det var inte de jag hade velat köra med, men ja. Ja. Lycka till. Det här går ju bra mycket snabbare än 2 watt per kilo. Ja, de brukar köra alldeles snabbt. Jag är tät på 3. Jag hoppas att det går ganska lugnt faktiskt. Jag släppte han. Men nu har vi A-åkare här, eller? Ja, plus. Ja, just det. Det går lugnt och fint. 300. 4 watt i kilo.
slår vi tre. Vad det har varit ett tid idag. Åh, oh, herregud. Det var lugnt nu. Hallå, hörs jag nu? Ja. Rim första spurt. Robin trea. Jag, visst var det Micke som var tvåa. Tror jag. Broberg sjua eller? Grym. Nu kommer jag chansa lite och ligga väldigt dåligt. Innan. Jag kan bara fira. Jag kommer le långt fram. Nu killar, börjar det snart. Nu kan ni börja avancera, ni som är långt bak. Det går lugnt i fronten så länge. En watt i front. Sådär, nu har jag tjänat några sekunder. Nu börjar de trycka på ifrån. Det finns mycket plats att åka bakåt på, Robin. Det klungan är samlad bakom dig sen. Du ligger perfekt där, Anders. Janne ligger bra med. Sebastian är precis på repet här nu. Vill inte tappa med dig, Sebastian. Perfekt. Nu kan du starta av dig. Tobias, du måste antingen trycka på eller vänta in här. Det ligger precis mitt emellan tyvärr. Gå långsamt för fram. Öberg kommer nu. Försök ta hans rygg här. Snyggt. Bra, Tobias. Eller snyggt, snyggt, snyggt. Vi är med båda två nu. Snyggt, Henrik.
både Henrik och Tobias får trycka till nu lite i backen. Så är ni med. Tryckt Henrik, du är med nu. Fortsätt nu Tobias, är du också med. 10 sekunder till så är du med. Det är tyvärr ingen bakom dig som kan hjälpa dig, så kom igen nu. Ja, Robin. Kom igen nu Tobias, nu har du Robins rygg. Kom igen nu, 5 sekunder till. Ja, Tobias, du är med Tobias. Snyggt. Riktigt bra Tobias. Snyggt Robin. Tack Robin. Nu vill ni börja öka tempot här nu. Det är bra Henrik. Kom igen nu Tobias. Häng på nu. Över krönet nu Tobias. Över krönet. Så du är med. Fortsätt. 5 sekunder till Tobias. 5 sekunder till så du är med. Nu är du med Tobias. Du har bättre fart än alla andra. Gunnar i tvåa. Grym. Tvåa. Och Robin ligger tvåa i hans klass. Jättebra. Matsan har bra tid. Ja. Jag är supertack. Ja, du är supertack. Ja, jag är med i alla fall. Jag får släppa. Nej! Det är inte kört än, Tobias. Det kan gå. Den fram bak. Nej, det... Försök vila nu och gå på de här två som du har med dig. Det är lätt. Lägga dig upp på vägen. Du är grym, Tobbe. Ja. Kom igen, Tobbe. Superlugnt i första. Om vi smörter i backen, jag tappar en superdack. Två gånger. Det var en väldigt konstig backe. Ja, de körde som att det skulle vara... Ja, de kör inte här bara. Alla körde som att det var på det placeringen. Ja, det var jättelugnt. Vi gick på sen. Det var hårt, sista bit. Det går lugnt i första gruppen, Tobias. 3 går det i front, men det går ju fortfarande fort. 44 går det nu. Jag drar inte. Nej, det är nog svårt. Nej, men de kör inte. Kommer det några efter då, Tobias? Det kommer en grupp om 7 sekunder efter dig. En ganska stor grupp, Tobias. Då kommer det nog fatt. Men det är ingen som kör där heller. Nej, det är typiskt race med att sätta det här. Andra gruppen lägger av helt hållet. Men nu är det en som kör i gruppen bakom dig. Det är en grupp bakom dig, Tobias, och kör dem ganska hårt. De är 30 sekunder efter redan, så det blir nog tufft. Ska du göra någonting, gör det på gruset i sånt fall. Ska vi försöka med oss bästa. Så kör jag på 1,0 imorgon. Inget annat. Och vi har försökt hjälpa dig i backen. Ja, men det är lugnt. Jag skiter. Det är för långt just nu. Det är 8 sekunder. Försök bara hänga med nu, Tobias. Jag kan spricka av här framme också. Och nu kommer du fast. Ja. Det är bara fast. Ni tappar ingenting mot frontgruppen. Det går lika fort C-grupp som i... Vi kör 39 nu. De bakom det går 44, nu kommer de
Då kommer strax till kapp dig, Tobias. Du får öka lite strax. På 5 sekunder. Front går det 40. De där bakom dig går 43-44 nu, Tobias. Så de går fortast av alla. Och de fortsätter trycka nu, Tobias. Så har du riktigt snyggt där. Vad i helvete? Åsa! Har du min skärm? Så jag fick trycka stenbarn för att tappa det supertack. Jag kollar på dig, Janne. Du strax. Janne, du är med i fortsluggen. Ligger mitt i. Vi är lite framåt nu. Vad ska jag göra? Jag har gått ner i power save mode. Jag får inte runt åt dosan. Coachar jag honom, kappar och gungar. Jag vill trycka till, Janne. Du behöver direkt lite mindre kan du trycka. Du kan trycka mindre. Snyggt, Tobbe! 5 watt per kilo nu, ungefär, Tobias. Janne menar, Janne, förlåt. Lite hårdare nu, Janne. Lite hårdare. Ja. Fortsätt. 10 sekunder till, Janne. Har han inbyggt det där, Janne? Janne, nu kan du köpa av lite. Försök kolla runt 3 om du har någon känsla. Åsa! Jag kan stänga av ljudet så kan du säga ditt nummer till henne. Jag kan i alla fall ringa. Du har inte svinnat. Jag är med själv när han slått mig. Du är med fortfarande i första gruppen, Janne. Runt ligger jättebra till dig. Hur långt är det för dig att köra om du gör fartökning? Ja. Så... Jag har längst ner. Ja. Det är stor. Det är jättebra, Janne. Du är med nu. Ja, det är jag med. Runt ner. Grymt. Åh, vad snyggt. Och riktigt snyggt att komma ikapp där. Fan vad guld. Jävla dator. Jag träffar överallt. Jag plockar alla på. Det går jättelugnt i första klubben. Ja. Jag tappade för fan ut för att jag fick trycka 1002. Ansluta två till och super. Tack, fattar inte varför. Ja, det är man. Det är julan. Fan, är super. Det var flera som hade problem. Tobbe fick släppa på grund av att andra framförde problem. Det är jättekonstigt. Ni som kör i habanero, ni ligger i andra gruppen. Micke och Björkman. Det är en grupp 15 sekunder framför er. Där det finns habanero-sprister. Ja, vi knappar in på dem. Hjälpa! Hej, hej! Den efter nu, om ni orkar göra en sprint, sen kommer ju comebacken direkt efter nästan.
Men är ni fräscha så är det väldigt skönt att ha gjort spurt av varvet. Det är det sprintpoäng i vår sprint nu? Ja, precis. Och sen är det nästan ingen vila till comebacken. 3 minuter. Ja, något sånt. Och det är lite upp och så vidare också. Men ni som är starka tror jag är fördel att köra. Jag ser en, kanske två habanero i första gruppen. Annars är det inga habanero där. Ni som ligger i den klassen. Och det är bara tider, så kom bakifrån. Det känns som en sån här velodromcykling. Du spelar väl, Anders, har du problem nu eller gör du det här med flit? Nej, det är flit. Men vänta lite, ja, nu är du redan igång. Kommer bra nu. Jag ligger lite, kan vi ligga lite närmare? Ja. Efter pavén här vill man börja trycka på. Det går fort i fronten, ni kommer att ha draft hela vägen. Det går jättefort i fronten. Robin, snyggt. Mikael och Henrik och Anders är högt upp. Sebastian är högt. Martin är bra med. Du ligger perfekt där, Janne. Håll trycket över krälet så du är med, Tobias. De bakom dig släpper igen. Så att du... Tryck, du är med. Tryck, Mikael. Det är ingen sprint in i stan, va? Nej, ingen sprint i stan. Utan nu är det kom här på nästa. Ja. Fan, det där var jobbigt. Ja, du kom fram lite tidigt där, Sebastian. Tog in i. Det är dubbla sprintpoäng då. Ja, verkligen.
så det är riktigt tider. Man tjänar grymt mycket poäng på sprint, ja. Bara efter det, va? Ja. Ja, det ja. Två taktiska sprintar. Båda gått hem. Det känns jävligt bra. Vänta bara, Johan. Du droppar ut nu, Henrik, eller är du så kall? Jag tycker att det är rätt växla på styrelsen. Jag tyckte minus det var plus innan. Satan, jag fick jobba. Jag är riktigt bra kört, Henrik, efter uppehållet. Tack. Ja, ni har tagit halva klungen också av. Ja. Och är ni kyliga så kommer ni in bakifrån här. Ta fart i slutet av bron. Anders och Martin borde kunna göra det i alla fall. Gruppen bakom kommer fast nu. Nej, det var bara jag tillbaka. Det är en grupp på typ 7 åkare som kom i kraft och som blev avhämtade i sprinten. Det är bra för er som vill ta lite fart där, som Anders gör. Han får lite extra chans här nu. Nu är du sist, Robin och Martin. Och ta farten ganska sent på bron så får ni lite extra. Snyggt. Och så lite extra tryck nu i svängen om ni har någonting. Ja, riktigt bra fart på Martin. Nu kommer de upp här så nu kan du få lite rygga här, Martin. Robin och Sebastian är perfekt. Och Mikael och Janne och Anders lite, så ta lite fart här nu i, och tryck på andra halvan. Kom igen nu, Mikael och Tobias och Henrik. Men för att kolla i er grupp här nu så är det smartaste. Det går väldigt fort där framme. Janne, nu är du nästan sist i gruppen. Du vill försöka hålla de här ryggarna nu. Ja, Janne, bit i här nu sista 5 sekunderna. Ja, 10 i alla fall. Nu kommer de här bakifrån, Janne, så häng på dem bara. Behöver inte öka på en, utan ni kommer glida i kant.
Jag har inte med att berätta att han är. Mikael, du får försök trycka lite så kommer du kapp några stycken där framför. Bra, direkt så borde komma i kapp. Jag har lite här nu. Tryckt. Pojken. Hur känner du dig, Henrik? Orkar du gå fram lite och avlasta precis innan utförslöpan? Bra, Henrik. Du kan Tobias slå av lite. Nu behöver inte trycka riktigt så hårt utan riktigt. Nu försöker ni vila lite. Ni har 7 sekunder upp till Mikaels grupp, Tobias och Henrik. Ni behöver inte trycka några supervatt utan kör lugnt och kontrollera. Här ut för att vila. Men nu vill ni trycka lite här, Tobias och Henrik. 60 kilo åker ni upp för här. Snyggt. Åker du Henrik så snyggt. 3-4 sekunder till så kommer Tobias efter sen. Snyggt. Kan Henrik slå av Tobias? Peppen i det här. Martin, yeah, vad kom ni på spurten där? Kom. Lycka, Henrik. Bra killar. Vad sa du, Anders? Vilken position fick du i spurten? Alltså spreds på backen. Två eller tre. Jag tror det är tionde i alla fall. Jag tror jag blev 2 i GHT, kanske 5 och 12. Nej, 6-7. Ja, just det, det är ju per kategori också, så att... Ja. Ja. Kom igen, Johansson. Ja, det är surt när jag slog av. Jag hängde inte med de två som gick i fack. För dumt. Du är med i första, eller? Eller tappar du? Ja, andra är vi. Jag tappar. Ja, du var ju med i första. Jag var med på toppen. Ja, det är någon som inte har fattat att vi ska köra i den här. Det är bara 14 sekunder upp, så det kan gå om ni vill i andra gruppen, om ni hjälps åt. Men är det spurt här också? Nej, nu är det inget. Eller ja, inte här, men... Vi ska inte i målgång nu, så det är platt nu ett tag. Ja, det är vattnet, va? Ja, precis. Och sen blir det spurt igen. Men det är helt lönlöst det andra varvet. Det Mattias försökte, men det gick inte. Nej, det går inte det. Då ska du göra en jävla draft-spurt som är sagolik. Det enda är att bara hänga med om någon annan går och så går fler. Ja. Ja, det gäller bara att vara med i klungan så att man inte tappar den. Mm. Bra, Olsen. Det går relativt lugnt fortfarande i starten om ni vill köra. Mattias, ja, bra, härligt. Du kör jättebra. Ni tar in. Det är i princip samma som drar. Men ni är 4 stycken. Om Henrik kommer efter här nu. Om Henrik trycker på nu. Tobias trycker då. Förbereder sig Janne för att komma fram. Ja.
Var Janne, nu kommer Janne. Och så kommer nästa debattstånd. Henrik. Ja, Henrik. Och så förbereder sig Mikael. Vänta 10 sekunder, Mikael. Ja, bra. Nu trycker vi båda. Men nu får en av er vänta. Så nu kommer Henrik, Mikael slav. Och så kommer Tobias och tar över. Tryck, nu är det 8 sekunder kvar. Jättefint kört. Nu kommer Janne bakifrån. Kom igen Janne. Och Mikael någonting att trycka lite efter så Tobias bilar. Ni behöver inte trycka så hårt. 4,5 watt per kilo kommer rätt. Här kommer då. Och så förbereder sig Henrik om 15 sekunder. Jag kan ta nästa. Nu kommer Henrik. Ja, 10 sekunder Henrik. Och så kommer Janne om 5. Han är ju fast snart. Kom igen killar. Lite lugnare Henrik. Ja, nu. Låt de andra jobba innan först. Ja, nu låt andra jobba nu. Så vilar ni. Ta Janne sista sen. När ni kickar till så sluter du luckan av. Det var 15 meter. Nu får du öka lite Henrik så du inte faller. Du behöver inte ha... Det är snart i alla fall. Ja, riktigt snyggt kört. Bra killar! Bra Jonathan! Till att vila nu så är det, nu är det 15 minuter vila till backen, kom backen. Eller aktiv vila eller? Jag kommer checka ut ett tag så kommer jag tillbaka sen. Ja, kämpa för ni som körde ikapp. Snygg brygga. Bra, bra. Körning när den är som bäst. Hur många är det i klungan där då? Någon som vet? Ingen aning. 35. 33. 35. Ja. Alltså, jag förbi målen nu, så är det spurt över bron. Där är ju bara att hänga på det. Det är lönlöst att försöka ta tid där, tror jag. Nej. Det är någon som är sugen att förbättra kanske. Ja. Hela A-klassen är färdigt. Jag har en A-åkare hos mig. Långt, långt bak för er. Jag kanske försöker förbättra min tid i sprinten. Ja. Jag har sparat en del till backen. Vi skulle kunna hjälpa varandra där. Alla ett sätt att gå och försöka köra. Att de kan bli bättre. Så
Jag fick på lite lagom då tror jag. Men jag är väldigt bra tidig i att spela med SF. Jag får hjälpa andra lag också. Ja, det är jävligt dumt. Jag tror jag ska hålla ihjäl. Jag ska inte dra. Jag vill inte tappa min. Martin här, jag kan dra en lead out om ni vill. Jag tror jag hade ganska bra tid som första. Men det beror på hur många som vill skjuta. Det finns ju en lead out konkurrens. Ja, det är det. Så jag kan dra med sig. Ja, men skit i lead out. Jag tror ändå. Ja, jag tror det är tillräckligt många som kommer att köra för att ha chansen att ha en draft. Okej. Nu ska jag köra bara så jävla snålt som möjligt i sista kombat. Jag försöker sticka nu. Måste vi täcka? Täcka lite tal. Jag är uppe i första gruppen. Roaster fram nu, låt han dyla. Han har till för. Thank you.
Berg, helvete. Om ni inte spurtar så vill ni vara längre fram när vi krönar. Det är lättare. Det är bra för Sebastian om det är en kille där framme och tar in. Han börjar med sig total. Ja, han fattar inte vad han gör faktiskt. Han tror man ska vara först över linjen. Han måste vara. Vi kommer ta igen typ allting här utför. Nu vill du strax trycka Sebastian om du ska köra. Du får trycka lite innan backen går ut om du ska ha den. Riktigt bra, riktigt bra Sebastian. Men det är kört lite tid på sånt. Snyggt av Anders. Tack, tack, tack. Men Robin ligger 3, Micke ligger 2, Anders 8 och Martin 10 ser jag. Det är håll 5. Ja. Läget under kontroll. Jag satt och drack, Robin. Vad sa du? Jag satt och drack bara. Det var där. Ja. Du kan trampa på det här, Tobbe. Det var Broberg, jag sa det. Men någon sa att låsa något kopierat så är det svårt att höra vad du säger. Det är Henrik tror jag som har lite... Det är min fläck då. Vet du att vi tar i? Precis. Men avvakta till efter comebacken. Innan du gör uppdatering. Innan du tar i. Det kommer inte bli några tider denna vändan upp. Det går alldeles för långsamt här på platta delen.
Bara hänga med. Precis. Det är inte så jävla bara. Nej, det är en minut nu av hård körning behöver ni ha. 8-7-8 går det ifrån. Det är en som har fått en liten lucka. Men det går inte hårdare än så. Nu börjar jag se lite röda siffror här lite längre ner. 9 trycker de i font nu. Men det stannar av här lite på krönet. Bobby, Mikael och Mikael ligger bra till. Martin ligger bra till. Janne med säkerhet, Sebastian med säkerhet på. Häng i här nu Henrik och... Jag har släppt. Nej men det är inte kört, du har en till här bakom mig. Tänk på här nu Tobias. Jag har kört, god natt. Du har nio minuter med oss. Det kommer en grupp här nu igen om du vill Tobias. Det är 2 stycken åkare som kör hårt. Annars är det en minut ner nu till nästa. Kan du ta det lugnt? Du är sist nu Henrik. Ja du, jättebra. Det är bra av han killen bakom också med den rycken. Och så lite fart i botten av backen här nu. Är du med? Bra Henrik. Det är 2 A-åkare och en B-åkare som har fått en liten lucka. Jag vet inte om Martin kanske kan ta den luckan åt det så kan ni få vila. Vi kan väl ta den efter utförsbacken om ja, vi inte är kapp. Ja, det kan ni ta också. Jag kan nog få en snabb tid där, men jag är tveksam på att det funkar. Nu är det fartökning här. Det är bara till att hänga med klubben, det behöver inte vara först. Den här gången. Det stick du snabbt. Fan 10 sekunder långsammare. Ja. Så satan så tögen. Fan. Men ta oss slag, Henrik. Vad kör ni här för jul? Vad kör ni här för jul? 808. Ja. Jag har något helt annat. Det är vi har den här tunga helvete. Jag har kört den här DT. Inte ditt hjul, utan den andra DT. Ark, vad de nu heter. Henrik, du har ett par smala jävlar. Nej, jag får... Jag kan aldrig byta. Ja. Nu bara vila.
Det är någon vatt här var du tappar dem. Men skitsamma, kör bara. Kör, kör, kör. Jag ska hålla med. Har du ont i ryggen, Henrik? Häng med till kombatten nästa gång och så kan du ta ditt eget. Jag har haft det i 2 mil nu, så det går helt okej. Jag brukar ha det. Jag vet inte varför jag får ont där, bara när jag kör backen. Det är för att man krummar ryggen och man blir trött, antar jag. Ja, det är tyngre växlar också. Ja. Jag känner i ryggen också i backen. Ja, så man får ju snabbt vilka hjul jag kör på. Vad är det någon som vet vilka hjul jag kör på? Jag ska se om jag kan... Något standardskala jävlar. Jaha, vad kul. Fibel, 100 kronor. Ja, typ. Ja, roligt ni ser jag till och med. Han och andra det här varven. Jag tror vi hade blomkvist där för att åka av. Ja, men nu är det... En spurt, en kom kvar, kommer gå jättelugnt hela vägen till mål. Ja. Den där bara var med i sista kommen om några vill gå. Ja. Är det ingen lucka där, då går de ju i... Är det SS på? Vilken väg kör man in? Ja, men precis. Man kommer ju från det här hållet, åt andra hållet. Här det vi är. Jag kommer gå i sista backen i glas. I undervattens. Ja, uppe vattnet som är i... Ja, just det, på den vägen. Ja. Där kommer de gå. Mina jag kommer det gå sällan. Man kan ha mjuta den här frågan. Vi hör ju ingenting. Ja, det är... Men det är inte jag, va? Ja, men jag hör någon annan flås hela tiden. Är det verkligen jag? Jag vet inte vem det är. Ja, det kan ju inte vara jag i alla fall, för jag har 116 i puls. Och jag har 136, jag flåsar inte heller mycket, men det skulle kunna avsäkta så. Kanske mycket Johansson. Jag har sitter med. Jag har puls med, men jag har inte mjuta. Nej, jag tror inte det är mitt. Jag tror det är Björkman kanske. Det tror jag mest slår från Björkman. Nej, jag flåsar inte alls. Det är rätt. Nej. Men jag tror det är Öberg. Han kör inte Waller här. Det låter nästan som Anders. Ja, fast Anders har inte någonting i Discord. Men alltså, jag tänker mest på röst. Nej, alltså, jag har ingen puls, jag flåsar ingen. Nej, det låter konstigt med om det skulle vara du. Alltså, då. Skitsamma. 114 i puls och 113, jag är nere på liksom cykla till jobbet puls. Det är snart zon 1-puls bara här. Jag ser bara att inte benen är lika pigga. Nu vill mina lura att jag ska ladda dem snart, så jag kanske måste få speakers. Så stänger jag av i streamen kanske. Det blir rundgång. Det kanske dröjer en kvart till. Ja, nu är vi i mål. Nu är vi i mål. Inte riktigt. Nej. Du behöver väl hoppa till. Ta lite fart nu. Första gruppen är mix mellan A plus, A och B åker just nu.
Fortsatt högt tryck längst fram från två stycken A-åker. Så häng i dig i svansen. Jag är med där. Gustav. Uppskattat att du väljer att hålla på mig medan du åker först. Sticker nästa, men han har inte alls samma tryck, så nu skär du av lite ifrån, ni som ligger långt bak, så häng i 15 sekunder till så har du fått av sen. Ja, nu blir det fartökning igen här, de här två åkerna. Fem och en halv, sex, nummer tolv. Och täppa till det där. Men det är fortsatt hårt tempo, så håll tryck. Ni luckar där, Martin och Anders, som ni vill köra. Det är bara ni tre där. Men jag tror att det är bara dumt. Ja. Nu står det av ifrån. Så går alls kursen här. I backen efter bron, att det är folk som går. Jag försöker trycka det så jag inte tappar. Är du med, Martin? Jag trycker här i backen. Martin är med.
Sebastian är med, Robin är med, Mikael är med. Det är väldigt utspritt. Låt mycket. Det är bra. Det är hinken, tror jag. Ja. Jag vet inte. Men jag tror att det är hinkens fläkt eller någonting som så. Tänkte ja. Henne. Så jag kan testa det. Men jag tänkte Daniel och Mikael också. Det är någon av de tre. Ljud på hinken lite. Kommer jag bara köra så att ha någon att köra med in på något. Vad menar du då? Ja, men jag sa att jag inte ska köra solo in. Sen när jag lägger i första eller andra tunga eller tredje strängar åt mig. Jag är nöjd med det jag regenererar till. Och förmiddagen blir det väldigt här som du borde kunna få mig första. Ja. Det är som långsammare i vårat race-mål i alla fall. Ja, jag kör så. Dränger jag, det håller bara. Och det är nästan en mil upp på toppens plats. Man kan ju ta igen tid. Ja, det är det. Det är allt långt efter på toppen. Jag gillar den sträckan som kom. Ja, det är mycket mer för. Ja, lite böljande som man kan trycka. Man kan tjäna jävligt mycket på den sträckan genom att köra smart. Jag kommer alltid, jag är alltid helt tuff. Jag tror att det är ingen som kommer gå för någon bra tid här. Möjligtvis att de vill spräcka. Men då är det för tidigt. Ja, det tycker jag också. Så länge de inte blir fem eller mer så är det kört. Ja. Ja. Vi är så pass många så att vi kan hjälpas åt också. Om vi... Första varv. Lite loppat. Sen går det så bra, Jonas. Hur går det, Tobbe? Ja, det är Diego Group Ride här bak. Ja. Abonnera och grabbarna kommer fatt snart. Det är bara spara det till imorgon. Imorgon är det din etapp, Tobias. Så är det gnetigt. Inte min. Då har du din livschans att slå mig. Gick på toppen rycket idag. Det fanns inte en möjlighet. Se till att ta fart nu, Tobias. Det ligger långt bak. Men ni har väl kontroll på det. Ja, jag trycker 45 watt. Det är lugnt. Eller Robin och Anders, jag som... Thank you.
Nu är du Janne och Henrik också. Ja, Henrik, du kör ditt tempo om du vill. Kommer en bakom dig nu, Henrik. Men du går så jäkla bra. Nu är du kapp igen. Så jävla explosiv vinkeln. Ja, men jag åker också. Det gör jag inte. Nej. Kom igen, Janne. Du har en minut kvar. Så du vila sen. Du har Mikaels rygg där framför. Det är den du ska ha. Mikael, du har hårdare på grann. Du är precis på limiten nu. Nu börjar det bli luckigt, en ens lucka framför dig, Mikael. Och Anders kan inte falla tillbaka mer nu. Det gäller Mikael och Sebastian också. Åh, Janne, kom igen nu. Lite slappna av och så trycker du igen strax. Nu trycker du igen. 15 sekunder nu, Janne. Så har du med. Du har två framför dig. Det är en A-åka också. Den vill du ha. Kom igen, Janne. Tryck över krönet nu, Janne. Så har du. Ja. Nu i botten här vill du trycka igen, Janne, så kommer du kapp Mikael. Det är bara två sekunder. Ja, för länge lite. Janne. Kom igen, Janne. Du trycker den framför också, så du kommer gå kapp här. Nu är det en sekund, Janne. Kämpa på. 5 sekunder till, Janne, så du kapp. Kom igen, Janne. Nu har ni draft, nu har ni draft. Vila. Kommer gå ihop i allmänt 5 sekunder. Hej Björkman. Här på mig. Sist på gränsen till kamp och allt. Inte kör skogsfest där bakom. Grymt kuddar. Häng i. Där inne är Johansson, Björkman. Jag ska tjocka. Jag har kört alla. Hur många är vi i första klungan? 5. 16 totalt, 5 SM. Ja, men då har vi fortfarande chans att ta 10 i klassen. Ja, det är ju
8 GHT 78 C PM. Jag tror tyvärr inte Mikael och Janne kommer att gå för fort här framme. Bra, och Janne Johansson med det, det är härligt. Kalle gjorde en kalaspacke. Bra jobbat. Five SC, 16 total, and like half is B and half is A riders. CPH is the A plus division. GHT is B and low A. Ni har 4 sekunder Tobbe och ni abonneråkar på gruppen bakom. Det är många. Splittrat halva fältet. Orkar du Tobias eller Kalle så kan det vara bra att ta in lite här ut. Så ni får bra fart som inte går i kapp. Sebastian, fan vad grymt stark du har blivit. Jag känner du är grym. Men nej. Jag är inte upp och dra bara för det. Nej, jag drar inte. Jag ligger på 125 watt. Vilken komplimang och så lägger du dig och drar. Så måste jag göra alltså. Nej, men jag ska bäst stanna efter det har gått hårt. För imorgon lär det väl gå ännu bättre. Imorgon är det då, Sebastian. Klarar de där hårda 2 minuterna? Det är grymt. Det är riktigt starkt kört Micke också. Det är grymt av att vara Micke med det. A plus åkarna hade ingen tvivel om att du skulle vara med här. Men det är alltid grymt starkt. Det är hur spurten blir sen. Jag vill gärna inte gå från vatten. Nej, går det från vatten framme som jag aldrig åker. 40 på gruset. 38 på gruset nu, ute på grusparken. 36 på gruset. Och så ökar det ifrån. Det kan gå ihop. Men då måste ni åka. Jag kör lite här bak. Vart ökning? Ja. Kom med Mikael. Lundhaga. Nej, Martin. Ni har några år avkast, Janne och Mikael, som kanske kan hjälpa er upp. Det går fort där framme nu. Ja, okej. 5,5 tycker han är fem. Ja. Nu har Karlsson det så. Ja, Martin. Det är grymt kört, killar. Ingen blev avhängd. Nu går det lugnt igen. I front, men det är 25 sekunder. Jag var ner på 10. 25 sekunder ner, så att det är kört. Tyvärr, i andra gruppen. Även om det går sakta. Jag blir på. Vad är det som helst? Han är massor på ficka. Nej, nu Broberg.
Nu är det lucka bakom Anders, så se till att ingen S1 nu topp i fjärde i första gruppen, andra gruppen. Jag tar bara det. Sen det är bara tre åkare. Men nu är det fart, nu är det spurt igen här. Jag blir bortkopplad. Skit också. Nu kommer de med kappa, Anders och Martin. Ja. Fan också. Häng in Mikael så kommer du hålla undan för andra gruppen. Försök ligga där runt 4,5 om du orkar. Omotiverande. Jag har 5 sekunder på gruppen framför. Så Mikael och Janne, går inte upp och dra. Utan se till att få till en bra spurt. Du drygar ut Mikael så att det ser bra ut. Men det kommer gå fort där bakom sen i spurten. Till och håll, försök håll. Ingen som går ens nu sticker en 10 watt kilo. 12 watt ghost. Snyggt Sebastian. Stick bakom där nu. Riktigt bra Sebastian. Han har vi ifrån. Och se om jag var med här lite på den här lilla, lilla backen. Det var någon som tryckte. Nu är ni med här. Det här kan ni. Spurta är ni bäst. Det börjar bli tempoökning ifrån. Det är inte någon max än. Nu sticker de. Häng i här nu Anders. Det är fortfarande lucka bakom dig. Riktigt bra. Fyra. Bra kört, gubbar. Helvete! Fjärde plats! Grymt. Kört alla. Snygg spurt, Robin. Kom igen, Mikael. Rolig. En meter före. Jag blir bara kopplad. Nu var... Ja, 5 kilometer kvar eller 4. Jävla drygt. Så att det hände. Känns ju bra. Tack alla som kollar på det här. Jag stänger av. Ja, hit då. Mikael, fick du droppa allt?
Om jag råkar komma åt min äppeldosa. Ja. Jag skulle utställa från med vatten och råkar komma åt äppeldosan. Det blir bortkopplad. Men jag kom tillbaka, det var 10 sekunder efter. Ja, jag ser. Ja, så var lite surt. Det kändes ju... Ja, det här var nog min bästa tävling, tror jag. Ja, det var starkt kört. Ja, men det... Ja, men det är ju för fel. Hur gick det i spurten? Jag tog spurten. Hur känns själv? Ja, grymt. Jag var 21. Det är det. Jag kan inte hålla riktigt ända in, men fan, jag är nöjd. Ja, vad kom du för det? Va? Har ni streamen fråga? Sebastian, vad kom du? Mattsson. Jag måste bara andas lite. Jag tror jag gick in som 11. Ja, igen. Det är bra. Oh. Jag tror inte det går att köra när jag satt mig på cykeln, men... Ja, det är inte starkt. Jag kollar Micke Johansson nu. Ja, det är svårt i backen bara att trycka en tunga väg. Hur är tävlingsmomentet? Den här gruppen. Vår grupp gick i sista kurvan ganska sent. Ja. En ganska trött grupp. Micke, på den här rakan som blir nu, börjar ta lite fart så att ni kommer framåt. Gå igenom gruppen. Gå igenom gruppen lite långsamt. Nu klickar ni till. Nu klickar ni till. De har startat. Klicka allt ni har. All in nu. Hela vägen. Ingenting att spara på. Sjukt bra, Micke. Du kommer om alla. Hela vägen bara. Full. 5 sekunder till. 5. 4. 3. 2. Jag kan inte gå där. Det är bra. Jag kände upp vattnet där efter nötuvåla framsidan redan där. Ja. Ja. Det var många som väntade bara på stortet. Ja. Det är inte kört allihopa. Jag ska stänga av streamen. Tack alla som kollade. Det är kul. Tack för att du har fått.